Så ska jag sända en hälsning till Rona och hans Paula och Goldbrand och Jakob och få jag komma. Sända en hälsning. Så jag bara säga glädje med så att det gick. Du kan bara säga att du glädjer dig så att alla familjerna i norra. Varför? Du så höra det då, det du säger det. Nu? Ja. Jag tror Mattias jag kan jämföra. Ja, eller tänk om hem till oss, ne? Eller jämföra mig. Ja. Pappa glädjer sig. Vad? Nu får jag man till Björsk och mamma. Hej Björsk. Om en liten löte. Ronny fångar dig det. Jag vill sända en hälsning till Ronna. Du pappa tänker filma upp nu så Björsk. Det är bara nu du kan sända en hälsning. Hej Rune, jag samlar dig. Och god afton. Hej hej. Och en hälsning från Evi Eisne. Stor dreng. Håber I lige så godt vejr i Norge. Du ved. Godt vejr. Torta väver här i Härskaby. Och vi har små kyllinger I dag. Ja. Det kan du fortælle om. Og det var rigtig hyggeligt, for det var sådan nogle små kyllinger. Der var både nogle sorte og nogle slags gulagtige par. Men man vidste ikke, om det var en dreng eller en pige nu. Så får vi det.